Thank you.
Jag heter Alexander Harvey. Jag presenterar mitt band jättesnabbt. På lite vad som helst har vi Oscar Morris. Keys har vi Elias Elström. Percussion och kör har vi Jonathan Bjälkebo. Egon Hallström på trummor. Emil Borsson på bas. Vi har Isak på akustisk gitarr. Vi har lilla Gunnarsson på kör. Jag heter Alexander Harvey, det är min låt som heter Vem är där heter den egentligen. Min artist på artistbloppet var John Mayer. Så går vi till den och stöka. Då kör vi! Thank you.